God morgon, god morgon. Det var länge sedan. Eller ja, för oss har vi haft upp den här kameran. Det har varit, vi har varit två dagar nu, eller två nätter har det varit, va? Mm. Och bara, tre dagar, två nätter. Och har vi bara legat och glassat. Och det är ingen kul att filma det. Så jag har solat och badat. Så det har varit skönt på alla sätt och vis. Och Jonte. Jag har slagits. Jonte har slagits. Vad sjukt. Nej, jag vet inte vad som hänt. Jag tror det är ett myggbett, för jag är allergisk mot myggor. Så det kan det vara. Men, och Jonte, han har börjat ta ett dykcertifikat. Och hur går det? Bra, men jag vet inte vad jag får dyka idag. Nej. Det här är lögat. Exakt, det får vi se. Men det är sista dagen idag egentligen. Så jag ska bara göra två dyk till och göra provet, sen är jag klar. Jajamän. Och jag är fett redo för det. Men det är nervös för det att min jävla dive master, han är jävla ex-militär och är stenhård. Ja, vi kanske kan få se honom, om jag har tur. Jag släpper av honom, sen går jag tillbaka till hotellet och äter lite frukost, tänkte jag. Jag ska med till frukost. Ska du? Nu? Ja, jag har inte så mycket pengar. Men du skyller mig lite pengar, så kanske kan bjuda. Ja, jag tror jag glömde pengar också. Ja. Ja, ja. Hur som helst, sista dagen för Jonte på dykcertet. Jag tror det blir bra där. Se vad vi andra hittar på idag. Vi ska hoppa på klippor också. Kanske vi gör det då. Jag vet inte. Eller imorgon. Nu är vi i alla fall framme vid dykcentralen. Hej! Look at my eye. Look at my eye. I don't know. It could be a mosquito, but it could be something else. But I know it. Maybe diving. Det vi har gjort Jonte för dagen. Och jag flyr tjena till beachen. Trevligt. Titt. Kommer man ut här. Nu kommer man ju till det här paradiset. Det är helt fantastiskt. Fantastiskt. Man har inga ord, va. Nu är det inte low tide också. Låg, va. Men här har vi stranden, det vi lägger nu i två dagar. Oj, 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 oj. Ja, det är oslagbart. Det är ju oslagbart, va? Och klockan är bara 7.57. Och det är ganska mycket folk redan nu på stranden. Så, ja, men det är trevligt. Det är ju trevligt det. Men jag ska tillbaka nu, tänkte jag. Till hotellet. Och typ redigera lite bilder kanske. Man väntar på Oskar och Gustav att suga upp. Jag ska dra och käka lite frulle. Men ja, mjukstart av dagen med en morgonpromenad. Grymt. Och det ser ut att bli schysst väder också. Igår regnade lite. Det är inte lika nice. Men då tog vi en kaffe på förmiddagen istället och njöt lite. Men när vi ser tjass länge. Hej. Så kolla till Jonte nu om jag ser han. Dyker nästan, ser hur det går för han. Hoppas vi ser han. Där har vi han. Hallå, hur går det Jonte? Bra. Tja på dig. Tjena. Vad händer? Jag planerar nästa dyk. För att... Ooh, Panasonic Lumix. I've heard that is a good camera. Yeah. Are you filming? Yeah. Rude boy. I'm filming right now. Nice. Yeah, we're doing a vlog. Yeah. Sweet. Rock and roll. Well, we're here at Calypso Beach and Dive Resort doing the Paddy Open Water Course. Yeah. Jonathan has been enjoying seeing the sights so far and the race training exercises today. We did removal and replace the scuba kit underwater. Yeah. Removal and replace the scuba kit at the surface. Removal and replace the weight system at the surface and also underwater. How did you find that went, buddy? Yeah, it went pretty well. Nice. It was nice. Nice. Yeah. Hur är det med ögat då? Ögat ser bättre ut nu. Det. Ja då. Lite bättre. Det har gått ner. Ja. Bra. Och sen sista dyket, då ska jag planera allting själv. Då ska jag styra. Så ser jag fram till Coral Garden. Och nu ska vi till Balinghaj. Om bara en halvtimme eller något. Jajamän. Och då ska vi ner på 18 meter. Och då ska jag även göra ett emergency. Ska jag bara dra rakt upp från 9 meter. Ja, 9 meter? Ja. Back to scuba school! Yeah.
He's making a blog, yeah, online blog. Oh my god. This is Giancarlo, the owner of Kulitsa. All right. Hello. Hello. Hello, Sweden. Oh, yeah, you're from Sweden, right? Yeah, we are from Sweden. Okay. Great. Nice. Kan jag köpa lite snacks innan man åker ut med båten? Ja just det, vi ska åka ut med båten. Jag är en professionell filmare till Jonte idag, så vi snackar oss till. Så får jag filma Jonte när han hoppar i. Inte hoppar i det, men från båten i alla fall. Det blir grymt. Men jag är inte hungrig, jag vill ha några snacks. Se. This is you ending fire, then we shall all burn together. Watch the flames climb high into the night, calling out Father. Nu hoppar vi på båten. Så vi sticker på. Grym. And if we should die tonight, we should all die together. Raise a glass of wine for the last time. Cold enough, Father. Prepare as we will. Watch the flames burn over and on the mountainside. Desolation comes upon the sky. Jag kör under ytan. Hej! Sådär då, då var jag inte i vattnet och jag sitter kvar på båten och håller ställningen helt enkelt. Någon måste ju styra ratten ner. Så, det blir jag. Nej men nu är det soligt. Jag ska lägga mig där tror jag. Få lite färg. Jag hoppas det blir avhugg när jag ser det här. Men jag är också omsjuk på dig så det är kvitt. Görs! Hur gick det? Ja, bra. Det är så sjuka jävla grejer nere alltså. Jag ser att det finns så här små typ sniglar som är så här knallvita och blåa och asballa är de. Härligt. Vad ska du göra nu då? Vi ska äta, jag är så jävla hungrig. Ja. Nice. Ja, jag ska tillbaka till hotellet och hämta lite pengar. Sen ska jag också äta. Vi kollar om vi kokar. Ja, men vi kan ändå kolla med Oskar och Gustav. Ja. Så mot hotellet eller ja, vi kan skriva till den. Det kanske smidigast. Vi skriver och kollar. Men nice, för nu är Jontes dykning klar. Han ska köra en till dykning på eftermiddagen. Sluttestet så att säga. Spännande. Nu checkar vi ut på den här skiten. Ingen Asia, det klarar inte vi. Aj. Det är väl den tidigaste utcheckningen vi gjort va? Jag vet inte. Det är riktigt duktigt alltså. Och vet ni vad? Nu tar vi in på sviten. Vi tar in på sviten. Så här är det, det är Fille som inte pallar utan Asia. Vi klarar nej, av det. Jag lökar sönder, det går inte att sova. Så nu tar vi in på sviten. Ett kvarter bort liksom. Skitbra, skitbra. Ah, skitbra. Då snackar vi bra. Då snackar vi klass. Så från igår när jag inte dykte, nu har han ett litet dykarcertifikat när man säger man grattis i kommentarsfältet. Ja, tack, tack. Coolt. Så nu är det dag två, så vi gjorde inget speciellt igår. Men nu... Jo, jag fick dyka. Ja, men vi andra. Från när vi gick från stranden så gjorde vi inget speciellt. Det är en gymme. Ja, men från när vi släppte av dig min. Hur som helst, nu tar vi in, checkar in på andra hållet och sen får vi se vad vi hittar på. Hej! Vi är på väg upp till vårt rum här, vet du. Oj, högst upp. Se vad det som erbjuds. Oj, nu ramlar det sen, gud jäkki. Nice!
Thank you. Yay. So I have a little bit of explanation, sir. Yeah. We have a two big remote, and that is for the TV. The black one is for the power, and the gray one is for the channel and volume. Yeah. Towels are not allowed to be also if you want to be shower, we have the other option. Yeah. You are not allowed to smoke here inside, you want to smoke here outside. Mm-hmm. Thank you very much. Thank you. Thank you. Men titt. Ja, det är ju bra det. Gratis kaffe! Var det gratis? Ja, det är gratis. Jag såg det. Varför köpte jag kaffe? Det var ingen utsikt mot havet nu då. Nej, får ju fast upp axlarna. Han lurar oss. Kanske något ska vrida. Ja, jag har gjort det flera gånger. Han lurar oss. Men vart är wifi? Sådär! Jävlar, det bara bränner på bröstet alltså. Fuck! Jag har havsutsikt. Så har vi havsutsikt där borta. Och jonteutsikt också. Ja, men här ska man kunna... Två nätter ska vi bo här. Det tror jag går bra. Jag tror det. Vi har AC nu i alla fall, så jag klagar inte ett dugg. Grymt. Och idag har vi bara chillat och lägga på stranden. Gött. Det här är toan. Och här har vi några inkräkter. Oskar, hur ser det ut? Jag kan alltså kolla in i toan. Oh, hela badrummet. Ja. Snyggt. Grejen var, det här badrummet är lika stort som vårt. Som rummet vi sov i förut på Pellin. Så det är upgrade gånger 5. Nice. Vad säger du om dagen, rummet och livet? Ja, dagen alltså, vi har haft ganska lite trist väder. Men vi har bara chillat på stranden. Så och, kolla på din kropp, har det varit trist väder? Jo men alltså, eller vad ska man säga, det har varit mulet. Så man har inte tänkt på att solen tar någonting. Så jag har legat typ framför solen kanske 2 timmar. Så jag är ganska röd. Så har vi typ chillat på stranden hela dagen typ, för egentligen, det här var ju egentligen, hur ska man säga, sista dagen på ön. Men sen så, eftersom att det är så jävla svårt att typ resa mellan öarna i Filippinerna, så vi bara, ja, vi bor kvar 2 dagar till här. Så då bytte vi till ett mycket lyxigare ställe. Men det är typ, det är inte jättemycket dyrare, vilket är konstigt alltså. Det här stället är helt konstigt. Alla boenden är dyra, så att det var liksom, det var fett värt att ta ett lyxigt ställe istället. Mm. Men jag tog mitt dyrkassert här. Så jag fick det faktiskt 50% billigare. Så det var jävligt nice. Ja. Så det här är faktiskt sviten vi bor i. Men vi har extra sängar där. Så det är riktigt gött där. Ja. Ja. Ja just det. Ja, jag sitter och läser lite. Ja men så att nu är det kvar 2 dagar till. Innan vi åker till Boracay. Boracay, ja. Innan vi åker till Manila istället. Mm-hmm. Och sen från Manila ska vi vidare till Thailand. Den 15:e tror jag. Mm-hmm. Yes. Ja. Det blir nice. Det är 12:e idag. Så att ja, det blir nog skitnice. Bra. Oj, vad solen skiner fint. Nu har vi sett film. Och jag tror jag säger godnatt för den här dagen. Det händer nog inte så mycket mer idag. Ska ut och äta kanske. Kanske ta ett dopp i det blå. Eller något dopp i poolen eller någonting. Sen kanske vi hörs imorgon på nya tag. Kolla melonman. Snygg keps då. Tack. Jag är också helt snygg. Apelsin på huvudet. Och imorgon kanske vi ska hoppa från klipper. Kanske. Kanske, vem vet. Kanske. Eventuellt. Och det är lite roligt att kolla på. Men när man chillar som vi gör idag, då är det inget kul att filma. Så vi ser för vi är det sen. This will be. Från det här stället. Så hörs vi på nya tag. Imorgon, tänker jag. Sluta tänk så. Klockers. Mitt skägg är fan enormt nu. Det är största jag haft någonsin.